Tack. Oj, bröder och systrar, hjärtligt välkomna till dekadensens högborg. Här ska vi roa oss kungligt ikväll, det är direktsändning som vanligt. Jag hälsar mina norska, danska, finska, Österbotten och hela det här. Hjärtligt välkomna, och naturligtvis ni som sitter här. Jag vill också passa på att tacka för alla dessa förtjusande brev, presenter, kalsonger, hängslen, folk tror jag ska tappa brallorna lite av varje. Hartassar och allt som har regnat ner över redaktionen och mig. Tack ska ni ha för det, jag ska försöka besvara alla brev. Och nu kör vi vidare i den hoppfulla stilen, eller hur? Ja! Aha, fin publik, eller hur? Ja! Vi ska ha kul ikväll, eller hur? Ja! Och ni där hemma, ni ska få jättelatch, eller hur? Ja! Och som vanligt, Mr. Magoo, The Royal Rockers and The Cookies! Värma upp lite grann här och ska vi se om ni kan säga pa. Kan ni säga pa när jag gör signal? Pa! Oh, bra! Om jag säger lim? Pa! Så! Pa! Ström! Pa! Bra! Håll den här stilen så... Låt som dekar här. Det är lite lytsen också. Hoppas man att det blir skjuten. Jo, så här. Här kommer den amerikanska polischefen Snedrik Klubb. Det är den 17 maj, Sveriges national... 11 är Norges nationaldag. Det har han ingen aning om, så det skiter han i. Sen kommer ångande så här på New Yorks gator. Bunkade. Han går på någonting. Vad tror ni man går på i New York om inte en skyskra? Ja, han gick på en skyskra. Och han tittar upp för denna skyskra. Och får se en man på 18 i våningen som kliver ut så här på bläcket utanför. Och han tänker tydligen ha. Just det, oj, säger han. Mannen tänker tydligen ha. Så han kutar iväg och ringer sina kompisar på stationen. De kommer ångande med kojak i spetsen. Gumpa. Ställer upp där, han säger, boys, titta upp för skyskra. Och de glor upp där för skyskra. Och då säger han, ser ni någonting? Ja, vi ser en man på 18 våningen. Vad tror ni han tänker göra? Han tänker tydligen ha. Just det, han tänker ha. Vad ska vi göra åt det? Ja, det måste vi naturligtvis stå. Sagt och gjort och de tar trä. Upp. Utom chefen naturligtvis, han åker hiss. Så väntar han på dem där, så kommer de stånkande upp då 18 trappor så här. Så störtar de in i rummet och fram till fönstret och mannen som tänker ha. Och så säger chefen då som förtalar så här, ni tänker väl inte ha? Ja, så jag tänker faktiskt ha. Nej, skit i det. Ja, jag tänker ha. Nej, inte ska ni ha. Jo, jag ska ha. Nej, och under tiden samlas det väldigt massa folk på gatan som glor på mannen som tänker ha. Och chefen säger, ni ska inte ha. Ja, säger han, nej men livet är så rikt, det finns så mycket att leva för. Ja, säg något då, säger han. Ja, kolsoppa. Nej, säger han, gillar inte. Ja, då har du hönssoppa. han gillar inte det heller va. Ja, och folk de står och glor och väntar på att han tänker ha. Då säger polischef, ja men du, tänk på tjejerna i Stockholm med deras snygga... Där. Ja, jag börjar tänka lite lätt där på alla snygga tjejer i Stockholm med deras tjusiga... Där ja, ja. Ja, stann och tänker på det. Under tiden står folket där nere och glor på mannen som tänker ha. Och då säger han, ja jag skiter väl i ha. Då så han tänker klättra in genom fönstret, då blir folket på gatan galna och tittar upp och skriker. Ni är inte kloka ni heller när allt går omkring. Nåväl, det här är en historisk lokal. Om man går rakt fram här så kommer man till en trapp. Vi kutar upp för den trapp. Och möts av ytterligare en trapp. Som vi går upp för. Där är en mycket fin soff. De tänker bara på mat här. Nej, det är en soffa. En sån där soffa, en liten julbent sak va, med lite plysch och guld och grej. På den mycket fina soffan där faktiskt Strindberg har legat och nu. Det har han inte gjort. Nej, han har legat där och knå. Ja, det är vad han har gjort där. Vi skiter i soffan och går rast vidare. Upptäcker på jättelika magnifika dörrar med guld och grejs på. Vi slänger upp dörrarna på vigavl och kutar rakt in i kungens rum. Ni blir värre och värre. Och så klagar de på mig. Nu går vi vidare i en hoppfulla stil, mina damer och herrar.
Jag ska tillåta mig att presentera en fin kille, nämligen superillusionisten McTonu, min läromästare. Där är han. Tjena. Ja, det här kommer att gå bra, hoppas jag. Jag ska nämligen ha examensprov idag, är det inte så? Jajamensan. Ja visst, och då ska vi prova det där tricket. Det är Marit trick det där. Otroligt. Jag försöker väl med det ändå. Ska jag prova med det här? Du ställer. Såja. Jag är lite nervös. Ja, men det går över. Det är hål i det, va? Oh, förlåt. Thank you. Mera. Det ska vara mera, va? Ja, mera. Oj. Det är preparerade balkonger här. Håll den här. Ja, den ska. Vad är ballongen? Han bara tar. Jaså, jaha. Räcker det här? Det är lagom så. Jag tar lite till. Så, nu räcker det, va? Ja. Då gör jag en liten sån här på den. Det är rätt. Det är rätt. Perfekt. Alltså det här med trolleri och illusionism, det är inte hur lätt som helst. Det ska ni ha klart för. Ja, men du är lärare. Jag stoppar in den så, va? Blir det bra sådär? Det blir bra. Du tror att det är rätta stilen det här? Jaha. Och nu, vad är det man säger nu? Abrakadabra. Bangladesh och allting sånt. Alltså jag har alltid kört så här. Jag har kört japanska. Dang, yotto, hoi, aha! Och det brukar gå bra. Prova nu då. Vad gör vi med det? Du det är svevande damen! Ja, haha! Ja, då måste det vara dam. Ja, ta fram en. Vi tar den där. Ja, där kommer. Aha. Välkommen! Ja, vad är sågen? Nej, hon ska sveva. Jaha, hon ska sveva. Nu ska med hypnos nu försöka få henne till att somna. Med hypnos? Ja. Det är Marit. Det är något dumt. Något dumt? Ja, något tråkigt prång. Är det så man börjar? Ja. Folk brukar bli som hypnotiserade. Ska man ha yllemössa också som det står? Jag börjar nu då. Det är bara på direkt då. Se mig i ögonen. Jag är lugn och harmonisk. Hon knoppar in på direkten här. Jag är lugn och harmonisk. Jag sover. Jag är stel som en inne. Jag tror hon har knoppat in det. Ska jag knuffa till den då? Jag blåser på henne helt enkelt. Ja visst. Ska du ta i benen? Hon sover. Här gäller det att passa på. Nu tror jag att jag gillar att öppna rätt bra här. Har du kontakt där ordentligt? Jaha. Sover hon ordentligt? Vi behöver inte ta till klubban. Nej då. Nu kan du göra precis som du vill, menna. Börja du. Ja. Ska man ta bort dem här nu då? Då tar vi bort dem. Ska vi se någon slå på arslet här? Vi gjorde det! Ja! Gick ju bra. Ja, vi tar av nu. Jag tar ett bra tag här. Ja, du tar ett bra tag. Jag har ett bra tag här. Nu kommer det svåraste av alltihop. Ska väckarna. Ska man nog röra på rattarna, tror jag. Vad tror du? Det är rattarna. Man kanske ställer in fel program. Kanske blir havets fåglar eller vad det är. Luftens vingar. Jag provar lite. Hon vingar till! Det bästa är att hon kommer inte att minnas ett dugg av det här. Inte ett dugg. Tack kära McTonu. McTonu, mina damer och herrar. Ja, som ni ser så är det dags för vår stora amatörtävling. Här kommer applådmätaren ner och här kan ni avgöra vem det är som ska få guldmedaljerna.
Man får använda händer, fötter, vad man vill och visa sina vad heter det för något? Vad heter det för något? Brant, vad heter det? Glädje, uppskattning. Där har vi. Vem ska vi ta först? Jo, ingen mindre än Kalix. Jaha, som ni ser så är det en ganska liten orkester trots att det är mycket instrument. Svårigheten med det här är om ni provar själv någon gång och försöker spela ett instrument och sen så försöker sjunga till det. Det brukar gå tillskottad direkt. Han kommer nu att spela gitarr, trummor och munspel och sjunga på samma gång. Kan du vissla med? Nej, men du kan ju prova att spela på det här lilla. Det som måste stå. Jaha, på det lilla? Ja. Det var inte mycket. Ja, då. Nu var det min tur, va? Jaha, nu är det din tur. Varsågod, Kalix. Okej. Okay. Dive and dock. I said if the river was whiskey, I was a dive and dock. I would swim to the bottom, I believe I'd never come up yet. Cause I roll and I tumble, I travel all night long. Kalix, det är mina damer och herrar. Och nu ska vi få träffa ett band som är lite större. Mina damer och herrar, Munviga. Ja, nu svarar de bara en. Och nu är ni alldeles flera. Om man skulle presentera eller om ni skulle göra det själva, hur låter det då? God afton alla ni som vi omkring oss ser. Om uppmärksamhet vi nu varsamt kräver och ber. Våra sånger de är gamla och av många skilda slag. Berättar om kärlek, liv och död och slitsam arbetsdag.
tvåa. Ni ligger tvåa. Då ska vi se. Och nu, kära vänner, nu ska vi få träffa en dragspelare som heter Bo Evert Sundberg. Välkommen. Tack så mycket. Vad heter melodierna du ska spela egentligen? Måste jag tala om det? Nej, vi får väl gissa oss till. I det här programmet är väl ingenting vanligt? Här är ingenting vanligt. Det är ju inte vanligt att du är här heller. Vad ska jag göra med drickan? Du har så lite glas, har du tagit ur det? Ja, jag smuttar lite. Man får alltid räkna med ett visst svinn i den här branschen. Du sa att jag fick ju inte spela normalt för det. Nej, du spelar med pruttare på kolan om du kan. Ska jag ta det eller ska du ha det? Jag tar det på huvudet. Jag tar det på huvudet. Ta det i mässan brukar de säga, men du tar det på huvudet. Jag har gått en säkring. Jaha. Då får jag dela ut lite medaljer. Nu ska vi se vad tog medaljerna vägen här. Det blir en och så blir det två och så blir det tre. Var gömmer du någonstans? En djungelprydnad chokladkartong. Och silvermedaljer. Det är inte så många av dem. Ni får dela på de här. Ni kan ta några guldmedaljer och ha förresten. Så ska väl du också ha en rejäl guldmedalj. Ja, ta några guldmedaljer. Det är inte så noga i alla fall. Vad säger du om det här? Jag har sett att en del kan spela på blommor, vet du. Det är lika bra att du börjar träna. Är det en pande där? Hepp, upp. Kartong, choklad, kartong, choklad. Kartong, choklad, hepp. Kartong, choklad, hepp. Kartong, choklad. Kaktus, upp. Varsågod. Ingen fisk. Det här blev ett perfekt, va?
Så där, thank you and goodbye. Har inte du fått någonting? Stackars människa! Stackars människa, säger jag. Vad säger du om den här? Och den här. Oj, tydligen ska jag se den. Tack ska du ha. Ja, det blev lite halt här. Torkar upp med kavajer. Så där, det får inte vara så halt på golvet nu för att det ska nämligen bli bensprattel. Så där, ja, med kavajer. Rent. Ja, jag tänkte få lite spets på balletten idag. Vi har nämligen ballett här. Och idag, mina damer och herrar, hade jag tänkt hjälpa till för att få lite extra ordning på den här. Det blir bensprattel, mina damer och herrar. Pojkar, flickor, var är ni? Är det dags att hoppa här? Där är ni, ja. Så ja, det är bättre. Det är bra, fin snurr där. Ni snurrar, kan ni snurra på samma gång? Hur många gånger har jag sagt att ni ska snurra på samma gång? Där, det var bra snurr. Såg du hon snurrade? Såg du hon snurrade? Så ska det vara. Så. Går hyggligt, men inte bra. Så. Ja, ganska bra. Kan jag hålla i där? Så, den är bra. Inte tillräckligt bra. Sen måste snurra. Snurren är viktig. Den snurren. Så. Hem. Förtjusande ballett är nu, mina damer och herrar. Som ni har märkt har vi haft en förtjusande damkör som har hjälpt alla våra artister och många andra saker att låta väldigt bra. Ikväll hade jag tänkt att ni skulle få höra hur de låter när de är sig själva. Mina damer och herrar, jag tillåter mig att presentera The Cookies! I'm
Som The Happy Bubblegum Sisters. Eller hur? Ja! Jajamensan, där skulle vi nästan ha mer av, eller hur? Ja! Ja, men det kan ni se när det blåsta på, eller hur? Ja! De ska jag ha för mig själv! Och nu en kille som jag inte vill ha för mig själv, utan en som jag verkligen vill dela med mig av. Mina damer och herrar, vi har lyckats få hit direkt från en rysk turné. Den ryska klonen. Harald. Heidi. Sweet! Просто ж мій ще грає, як вас боячно. Прийдя з українства, це просто та я дає, я не вважаю. Я інте свенск, я кому фром Сервієт Унионет. Sprot jest mi gjechra bo zbojasz, i kremienie jest bo zjechra ten śnipić, teraz pata w nyt, to atras mnie znany. I sprot la chwar mnie złe piata, zbażeduje akompaniatier, pianist, Andros Grigorjewicz Nieglin. Prosta ta. Jedna moja dziecka. Rik was mnie chadra mnie, jeszcze mnie dziękuję, nie teraz was nie zbachara, mnie zbija zastosz. Я Петрик Безботваж, історія, пострая, крадець я з пожара, раф-раф, і тільки одразу я тєдя, м'яу-м'яу, а тепер раф-раф, м'яу-м'яу, і з трудаша хремінністий брус на грабах, хушт, мітець на грабах, а-а-а-а, страгуш моя, бастрисня, музик. Хороший цветыш, раф-раф, трезинишня, м'яу-м'яу, с пуду шпальне, хремінністий постав моя, раф-раф, трезинишня, м'яу-м'яу, о, вообще бодра! Раф-раф, ты посплачь, крабедес я, пожа. Круто тянешь, раф-раф, следитесь не я. Вообще бодра и монет, вот мата тебя. Раф-раф, и ты тебе нет, мяу-мяу, посвод пожа. С бахарами не заподёзно, это что? Разбавлюсь, и нет, подъезда распутит музик. Шпрёдь, избавлюсь, пей, распадаешь, и песня, вол. Спрыгнешь, фу, потеба, я гаю. Ты бештратишь, раф-раф, и где не съех, ромал. Шпини няжа, господа, пошел. Придешь, видишь, раф-раф, где не съя. А, ваш страсти нигде. Господа, на кого не моста, вражи, не вас. Слова не надо. Шпиги, да ты такой, я на пара. Раф-раф.
спасибо, да спасибо, нет, тут баражика, я за музыки. Харапуш видишь, прав, прав, ты видишь я. Вспомнишь Монигера, позиди я говорю, шмокера я, прав, прав, ты видишь я. Вспомнишь Витя Сена, ради зва мою. Шпидись, нет, я шпаф, раф, разведись я, мяу-мяу. И вот, дождь моя, дай вас пояс, дождь моя, то зна, и сиди, горащего, хорош. И как ваш раф, мяу-мяу, господажа, мы еще, просто я говорю, храш, мянен, хиргляр, брат, разъездал вас. Музыка. Храть пиздитесь, раф, раф, пиздитесь, я, мяу-мяу, что-то ж Бельгия, храть пиздитесь, я с тобой. Хей, то ж моя-то хей, ты мне бегает развата, рат-та-та-та, хей, мать, я вас даже ешь, неглин, сташвата, рат-та-та-та, бум, хей, я бед, я знаю, рат-та-та-та, хей, бед, я знаю, гвара, где надо. Ты быстрый хлеб, вот, знаете, я, клафа, фуит, петрец, я знаю, вот, развода, лед. Ра-та-та-та, бум, фит, ты разбейте место, когда ра-та-та-та, эй, возважай, ты где? Неглин, просто ты бежишь, поводя, мусик, ра-та-та-та, эй, мусик. Хырыш меня, спрах-прах, рядись я, спутаешь виды я, кратостный свитки я, эй, эй, насточный крайне спаяние, ты не зяграл дальше на пруты, не знала, Фи, бесплатный раз я съем, на фи, вот этот раз подведут. Ра-та-та-та, бум, хей. Баш вот этот. Ра-та-та-та-та, бум, хей. Баш, ра-та-та-та. Ра-та-та-та, хей. Мы тихо, мы же медали, господи. Ра-та-та-та, хей. Ты ж мне древоместный хорош. Древоедесь я, дрожбота. Ра-та-та-та, хей. Неглин, Сибир. Сибир. Так порадись, если кто раз. Так, Музик. А, два, три, ра-та-та-та, эй, понема, ты ж моя, газа, я дузла. Кука, тебе, не глин. Хражистый спотадание, мазик. Дай бог, разъяснить, если это скандал, профессор, может, ра-та-та-та, эй, ра-та-та-та, не глин. А спрашакаш, меня не сигал, дараши, но ты же это бабь, не будь, я бурадали. Батка. Ты спустишь, бать? Ра-та-та-та, эй, бать, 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 бать. Разбался? Музик. Музик. Раф-раф-раф-раф. Дождитесь я. Мяу-мяу. Спрутно сваты, кня. Базар-раф-раф-раф. Ай! А-а-а! Ой, Han talar om det att han kan med tankeläsningshistoria göra vissa saker här om jag går ut i publiken. Brustbot på det jätta, smutta brustjäsja, då smitt jättespett. Bruschysbrido. Bruschysbrido. Jag kommer nu att gå ut i publiken och hämta en grej och han kommer då med tankeöverföringsförmåga att upptäcka vad det är för en grej jag har. Det gäller... Ta den. Brustbussusröder! Ah. Vad håller jag i handen alltså? Sprit, va? Храбрый язык, спрыгни!
Nej, det är inga dambyxor. Prosciutto spredi. Prata beauty smidigen. Ja, en damväska. Det är det. Thank you. Ah, bravo. Prosciutto spredi. Harald Heidicke. Och nu ska vi bränna av en melodi som är högaktuell ikväll. Efter programmets slut så kan man väl tänka sig att det här kan påminna någonting om något liknande. Kärlek är som gymnastik, lave man kapellmätaren. Kärlek är som fin motion. Man springer efter den man håller kär. Och blir du stoppad upp på bron, du hoppar högt och blir en tvär. Kärleken som ljubbesson med förspel genomföring och final. Ibland det liknar gymnastik, så på kuppen blir man smal. Det börjar lugnt och växer på den crescendo, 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 crescendo. Och tempot varieras efter behov. Talet övergår i strumpor. Kärlek har som symbolik med vattenfall och vågor mot en strand. Pumpar går i vild panik, tåg i en tunnel och så brant. Fortsätta med lite gymnastik av det enklare slaget. Nu, mina damer och herrar, börjar dra ihop sig för mina superpatienter. Nu ska vi roa oss lite med varandra. Hjärtligt välkommen, får man fråga vad namnet är? Birgitta. Birgitta, får jag säga Biggan? Ja, jättetrevligt. Är det oxen det där? Ja. Är det inte du har hyrt idag? Jasser, han är lika orakad han. Jasser, ja. Ska ni hålla ihop eller ska du ha vikarie idag? Biggan kör ordinarie. Hejsan, Jannepanne. Lena, åh, det är ett vackert namn. Du har redan skaffat hatt. Grattis. Tjena, Elsa. Maria. Ja, Maria, ja, det får duga dig också. Eller hur? Ja! Det var lite tveksamt. Men Biggan går väl bra, eller hur? Ja! Det är bättre. Jag tar på er måtten. Hattarna alltså. Det hatt kallas för mått. Och hatten ska sitta rakt. Nej, ta ur bollarna först. De har ägg i mössan. De tänkte fuska tomtarna, va?
Jag ska visa hur du ska göra. Man tar, sätt måttet rakt på huvudet. Och sen så slänger ni bollen i backen. Så, lite. Och så hoppar ni in så ni får bollen i måttet. Där de ska samlas, alla fem bollarna ska ligga i brättet. Du har en stort huvud här. Varsågod. Är ni beredda då? Får jag platser? Färdiga? Gå! Där gick starten. Det är snudd, du hade nästan en i. Här är mera bollar. Det är en i. Kan ni ta av er hattarna och stå där? Du hade bra nickningar där. Du har faktiskt en kvar. Det är bra gjort. Ställ er ner där och ni borta ställer er där. Otur. Kom här. Ni står där och ni kommer till mig. Jaha! Det luktar mysko här. Kom! Ni två. Och ni samlas där borta. Här får du ett kålhuvud lika stort som ditt. Och så, en krabba ska ni väl ha och festa om på ikväll? Gurka kanske? Och här, förstärka med. Det är ingenting att ha en sån där, ska man ha många. Här är lite grönsaker, hepp. Grammofonskiva kan vara bra att ha. Thank you and goodbye. Vem har lagt rabarber på min hatt? Det var rätt kul. Och blommor kan du ta lika gärna. Jag kan förbättra utseendet med en peruk också och allting. Det finns inga möjligheter för dig att förbättra någonting, tyvärr. Tack ändå! Kom till mig! Haha, vad kul! Kan damerna komma hit på den här sidan? Herrarna ska nu vara hejaklack. Om ni ställer er bakom på stolarna här och kikar ner i den här lådan. Den här mycket galanta lådan. Ni kan börja klättra upp på stegen, ska jag förklara på vägen ner. Bägge två, ni får turas om där nere. Ja, vad kul det ska bli. Ja, det tycker jag också. I den här lådan finns nämligen två damur gömda. Och då ska ni hitta dem och kasta upp till festmannen. Den som hittar båda damuren får båda damuren. På era platser, färdiga, gå! Ett val har nu. De ligger nog i botten. De ligger nog i botten. Det är längre ner. Längre ner tror jag. Ligger nog ner åt botten. Bollarna måste vara kvar i. Klockan ligger inte, det fattas än. Har du hittat någon klocka? Längre ner i botten tror jag. Vad tror ni? I botten eller hur? Ja! Ja, ända ner i botten eller hur? Ja! Leta hårdare eller hur? Ja! Tar vi ut dem här. Ja, leta bättre. Tar vi ut lådan så länge tycker jag. Ska vi köra ut. Grabbarna kan kliva av där. Tjejerna fortsätter att leta så går vi vidare helt enkelt. Så där ja, kul. Ta undan den. Tjejerna fortsätter att leta. Medan tjejerna letar efter klockorna så kan ni klättra upp på trampbågarna här. Ja, de får leta vidare tjejerna.
Ni klarar väl utan tjejer en stund, det är alldeles riktigt. Det gör väl vi också, eller hur? Ja! Ja visst, de kan ju simma. Nu ska ni trampa så att ballongerna kuppar upp i toppen och smäller. Den som gräder först får ett mycket fint vis, nämligen promenader i omgivningarna. På platser färdiga, gå! Där gick starten! Oj, oj, du leder! Du ligger tvåa! Ladda, ladda, ladda! Hej, jag bränner frist i mörk! Det är det som gör fristen! Bravo! Jättebra! Du, det ramlar ner någonting där. Fick du ingenting i roten där? Där! Titta, den där ramlar ner på dig. Var är damerna någonstans? Hittar ni några klockor? Nej, tyvärr. Nej. Jag ska slinga i. Jo, det, jag glömde att lägga i dem. Ja. Varsågod. Ja. Jaha, flickor. Här får ni varsin mycket fin grammofonskiva. Varsågod. Och du vill gift med en hummer. Ja, ja visst. Det tar varsin hummer. Det kan vara skönt med lite omväxling. Kålhuvud. Hummer och kol. Finns inget godare än hummer och kol. Då kan du ta varsin krabba. De är lite gamla så de går att prata med. Prata mest politik. Blommor. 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 Alltså, det är du som ska ha blommor. Och här måste jag. Här går ju undan. Hepp. Hepp. Det jag har på huvudet. Och lite paprika och grejer. Där kommer så. Vad ska vara mer? Röker ni? Ni röker inte. Då har du en sån. Ja, lika bra att ta en melon. Kan du lira Hamlet sen? Hepp. Så där ja. Ska vi förbättra utseendet? Ja, du behöver faktiskt förbättra. Vad säger du om en grön? Med lösnäsa. Sätt på den så vi får se hur du ser ut direkt. Vad är det här då som ligger här? Ypotatis! Här! Och kålhuvud. Så. Det blir bra. Och så säger jag här. Så där ja. Oj, oj, måste jag se. Då får jag låna den. Kära vänner, det börjar dra ihop sig till sista versen. Eftersom det sista programmet så vill jag tacka för att det har varit så skojigt att jobba med allihop och för alla glada brev och så. Så vill jag tacka alla som har travajat med det här programmet. Det har varit tjusiga typer allihopa, det är därför har gått så bra. Dessutom vill jag tacka min gode vän Runo Edström som är producent av det här programmet. Och utan hans stora arbete hade det här inte blivit mer än ankskit. Tack kära Runo. Tycker att applådera på honom. Och innan vi skiljs så tänkte jag att vi skulle ordna lite fosterlänsglöd. Det blir nämligen allsång. Jag sjunger en vers före så fattar ni både texten och melodin. Så kan vi sen tillsammans hänge oss i musikens värld. Och ni som sitter där hemma, blygs inte, var gärna med och sjung, det känns faktiskt fint. För en evig soldat. Men det gör detsamma för en evig soldat. Men det gör detsamma för en evig soldat. Men allihopa nu. Men det gör detsamma för han är min son.
Vad gör du här? Det var ju du här. Ner med dig. Ner med dig. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Vill du vara med oss och sjunga? Ja, det vill jag gärna vara. Vi hinner väl inte något annat. Jag hade tänkt något annat. Ja, men när han läst Shakespeare, kung John. Här har du en mikrofon. Nej, det behöver ingen mikrofon. Nej, det behöver du inte. Jag tar en liten promenad. Nej, stanna här. Men jag vet inte om du har läst ordentligt. Det var kung John. Kung John av William Shakespeare. Och du, jag vet inte om du har läst det. Han var, det skulle vara så här alltså. Foro sin väg mot drottningens vägar. De visste att kungen som alla... Och sen var det... Sen var det så att de skönt... Och sen var det skönt... Och sen sallade hästarna... Det var fanns här... Det är så... Det är så... Det var så, det var så det skulle vara. Ja, det var så inte det skulle. Inte på ditt sätt inte. Ja, men jag hade för. Jag har hajat det här. Jag har hajat det här. Annars får jag skriva till dig och posta det imorgon så får du det på måndag. Det vore bra. Ja, bra, ja. Ja, min älskade.